gången mot Sasse. Vinner mot Baptist. Thunder State. De rullar på. IFK har 6 spelare där inne. Där kommer den. Ja, bollen. Fint ut. Med Sandlund. Han söker Isaksson, men backlinje. Hörnan kommer in förbi. Sandlund brukar ju kunna göra grejer därifrån. Han får till ett hyfsat avslut, men Filip Anger var vaken. Där är Sandlund med bollen. Han lyfter fram den. Ja då. Sandlund. I fannen på Anger. Som snabbt Sebastian Sandlund. Lyfter den där på fin yta, men siktar väl på Olausson. Hög boll in. Olausson är där. Det vill säga Akropolis. Kommer den in över. Anger greppar säkert. Inga problem. Ett utkast. Nej, Peter Wiström, men bollen rakt i händerna på Anger som kastar ut den. Han söker Lindqvist som får en spel.